Eftersom munstycken är förgasar nu, jag baserar på att det sitter en luftburk där nu. Och jag var ju tvungen att ta bort luftburken. Så ja, lågfartsmunstycket och förmodligen trottenålen nu är nog helt galet fel. Och jag varmkörde lite och smågasade lite. Han tvekar ibland när man drar på lite på 1/4. Så att jag ska upp i lågfartsmunstycket. Trottenålen låter jag vara så länge. Och sen när jag varmkört den lite och ser man är tillräckligt bra på lågfarten, då drar vi ut och kör. Jag ska höja munstycket också till det jag hade innan, 165 någonting. Så att jag ska fixa det nu och sen rullar vi ut den och sen om man är någonting att köra med. Lågfart 48. Tar vi högfart 180 där då. Det är säkert för stort, men hellre för stort än för litet i början. Jag gillade inte 48 i lågfartsmunstycke. Jag ska nog sänka till 45. Jag tror han möar för att han får för mycket. Vänta, jag ska testa med choken så om det blir lite bättre. Han svarade bättre med choken, så frågan ska upp i lågfartsmunstycke istället. Så jag provar det.
satte faktiskt dit ett lägre lågfartsmunstycke. Se om det blir någon skillnad. Nu är flottören tom så att det kommer nog inte starta direkt. Ja, han gick på soppan som fanns i motorn. Ja, 45 i lågfartsmunstycke verkar lovande. Han svarar ju bra på gasen. Och varför är det inte så jävla bra gasrespons? Ja, det är tungt svänghjul. För er som inte tänker på det, hade jag haft, vad heter det, rotorsystem, då hade jag wappat mycket snabbare. Men jag vill ha ett tungt svänghjul, för jag har lite bättre körbarhet än... Det blir så ryckigt med rotorsystem. Men som ni såg, jag ryckte, han tvekade lite där, så jag gav mig lite mer soppa. Och det verkade ju susen. Nu går det jävligt bra. Och jag sänkte som sagt huvudmunstycke också från 180 till 168 tror jag. Så att nu får vi ut och köra lite. Får vi se hur han beter sig. Yes, då kör vi lite provkörning här nu. Och jag vet att det kommer vara fel alltihopa. Han kommer garanterat gå för fett. Variatväktare kommer vara fel. Kopplingen kommer greppa. Förmodligen för tidigt. Så att det kanske bara blir en provkörning på typ 30 sekunder. Men vi får se hur det går. Det är första gången jag kör den här motorn. Börjar tempgivaren glappa. Det var ju bra start. Börjar ju bra. Vad händer? Det börjar bra. Så fort jag börjar köra. Det var en bummer. Jag hade inte alls räknat med. Okej, han går lite bättre med choken på. Höjnålen, kanske större lågfart. Helvete. Jag kommer inte långt. Men flotörnivån är för hög.
för luftfiltret är blött. Ja, det är väldigt mycket bensin där. Motören stänger inte som man ska. Ja, prova nu då. Se om det blir någon skillnad nu då. Ingen förbättring alls. Så prova höja trottelnålen lite. Som det är det som spökar. Han är på lägsta läget. Sätt den i mitten. Så det blir någon skillnad till det positiva. Smeta den iväg igen. Så då. Oj, den håller på att gängas ut. Ja, det gjorde ju susen. Så vi ska gå ut på en liten längre runda.
Vi tar det lite lugnt nu. Den som kopplingen greppar på lite lågt varv. Jag måste upp i lågfart med stycke. Jag körde även full gas där i en sekund. Han bluddrar inte. Jag ska faktiskt ta och höja. Vad blir det? Huvudmunstycket också. Det känns så mycket krispigare på lågfarten. Tunga vikter, han låg bara på 12 000 varv, han gick fett. Så att det var väl lite bättre att utgå ifrån. Det är full gas.
Ja, om ni inte hörde vad jag sa. Han gick ju fett på full gas, vilket hördes tydligt. Han går fett på lågfarten på 55, så jag ska sänka ett snäpp. Halvgas kändes faktiskt jävligt bra. Plus för tunga vikter. För han låg på typ 12 000 varv på full gas. Jag vill ligga på cirka 13,6. För det är då ungefär jag testar Rossan har sin maxeffekt. Jag ska dubbelkolla på datorn för att det blir rätt. Och kopplingsfjädrarna rör jag inte än. Eftersom jag kommer ju nu montera lättare vikter. Det gör att han kommer bli rappare i starten. Vet, han har inte gasres än. Vilket han kommer få när han väl är rätt justerad. Så med lättare vikter kommer han bli rappare. Och då behöver jag inte justera vikt eller kopplingsfjädrarna än. För det viktiga är att man kör variatorn först. Så man får så att den går bra på. Så man håller sig i varv där motorn har sin effekt. Och sen när variatorn är färdig. Då kan man hålla på att justera med kopplingen. Så att nu mindre huvudstycke, mindre lågfart, lättare vikter. Scooters revving up the stream, a lossy power can't be beat. Stay safe, set the pace. In this race, no one's in last place. Too fast, pushing boundaries high. In the open city sky, arrow zipping past the line. Scooter tuning, not a crime. We're riding fast, not looking back. Derby engines on the track. You'll never take it on the night. In this life we feel so right. Reaction burning through the town, never gonna slow us down. Two-stroke fire in our veins, adrenaline runs wild, untamed. Lots to make our scooters fly. Twisting throttles near the sky. Freedom in each tune machine. Living out our nitro dreams. We're riding fast, not looking back. Derby engines on the track. You'll never take it on the night. In this life we feel so right. Jag tyckte han rasslade lite mycket. Muttern hade lossnat. Ja, bara dråt den igen. Förmodligen var det jag som hade varit dålig. Jag bara kanske monterat det lite provisoriskt. Jag minns faktiskt inte vad jag hade för vikter på den här. Det var så länge sedan jag byggde ihop där. Seriöst, som redan utslitna. 4,7 gram stod det där. Jag hoppar direkt till 4 gram då. Jag hade 3,9 så att vi provar med det. Se vad som händer. Det är så man får göra. Prova, testa, prova, testa, prova, testa. Det finns inget magiskt tal man bara kan gå på så fungerar det.
Sådär då. Provkör vi igen. Och får se hur länge kameran håller. För den har bara 29% kvar. Och den här dricker batteri som bara den. Så vi får se hur långt det kommer innan det dör. Som jag misstänkte, kameran dog, så jag har ingen aning om hur långt ni hann se. Men jag kan berätta lite hur körningen gick. Han gick fortfarande fett på låg fart. Han gick mycket bättre på full gas. Men fortfarande lite fett, eller ja, lite fett på full gas. Så jag har nu gått från 178 huvud med stycke till 172 faktiskt, tror jag det var. Ja, 172. Och sen låg fart har jag gått nu från 52 till 48. Och jag kom upp i cirka 115 km i timmen på autobahn. Ja. Och han låg sig runt 13 200 varv ungefär. Vilket är fortfarande lite lågt. Så jag ska byta till 3,5 grams vikter och se om det blir de varvtal jag vill ha. Jag dubbelkollar lite på nätet nu. Den här cylindern med den här pipan ska ha maxeffekt vid 13 800 varv och maxvrid vid 13 500. Så jag tänkte jag siktar på cirka 13 500. Så får vridet jobba upp farten och sen får effekten, alltså hästarna, jobba upp topphastigheten sen man ökar lite varv. Så att jag har inte bytt vikten än, så det ska jag fixa.
känns faktiskt inom rimliga nivåer. Nu har jag inte sett när jag kör full gas. För nu varvar jag nästan 14 000 varv. Vilket är för högt. Och det roliga är att jag hade inga 3,5 grams vikter. Är ni ens kvar? Ja, där är ni. Jag hade inga 3,5 grams vikter. Så jag fick blanda med 3 grams och 4 grams. Och det är för lätt. Det märks. Jag behöver ligga på kanske på 3,7, 3,8. Så jag måste mixa och maxa för att mixa och matcha för att få det till det. Han är mycket rappare nu med de här lättare vikterna. Men för att kopplingen greppar ju bättre då med lättare vikter. Men ingen gasres än. Men slutväxeln kan ju vara för tungt revad också. Då blir man av med gasres om det är för tungt. Men jag ska byta till tyngre vikter. Och sen efter full gas och jag släpper, då vill han gärna misstända lite. Jag vet inte om ni hörde det. Men han går ju fortfarande för fett på lågfarten. Så jag funderar på att höja nålen ett snäpp. Så han får lite mer soppa på halvgas. Det kan ju vara därför han smäller lite. Så att jag ska byta det. Och sen rundar jag av det här avsnittet. För jag ska inte gasa något mer idag. För jag har nog provat på grannarnas tålamod tillräckligt för idag. Så att jag byter lite grejer och sen rundar vi av. Höjer vi ett snäpp halvgas. På skoter så vill jag gärna ha lite fett på någon lägre gaspådragen. För att på skoter blir det motorbroms. Helt oundvikligt. Och då vill jag gärna ha lite fetare. Så att han får lite extra mycket bränsle. Så att han kyler och smörjer vid motorbromsningen. Än om man skulle ha perfekt, kanske lite mot snålare hållet. Gängorna mår inte så bra på den här mutten. Jag måste nog tillverka en ny. Det är långt ifrån max utväxling på variatorn i alla fall. Varma. Det som faktiskt är viktigast när det gäller variator, det är totalvikten på alla vikter. Och det är inte många som tänker på det. För nu hade jag blandat 3 grams och blandat 4 grams. Och tillsammans blir det 22 gram. Och då tar vi 22 delat på 6. Det är faktiskt 3,66666 gram. Kan vi göra så här. 14 000. Då hade jag 3 gram delat på 4. Det är lika med 3,66 gram. Och jag hade ju provat med 3,9 grammarna. Ska se vad de väger. Jag ska skriva 22 gram också totalt. Vi ser om det är. 23 gram på den. Delat på 6. Det är 3,83 gram. Det är inte så stor skillnad. Vad låg jag där? 13 400. Vet du vad jag tror? Remmen slirar. När jag börjar klättra upp i effekt, då börjar den slira så motorn varvar ännu mer. Jag har ju Malossi i tryckfjäder. Jag kanske måste ha starkare. Jag har bara en starkare och den sitter i 2-fas-motorn. Jag kanske måste beställa en till 2-fas-fjäder. Och kanske lite mer vikter.
Ja, jag vet inte vad jag ska göra nu. Vi får avvakta lite med det här med vilka vikter jag ska välja. För jag vill ligga på typ 13 500. Då kan ju omöjligt vara så stor skillnad på om jag ska ha 3,75 gram totalt. Ja, jag får ha lite mer huvudbry till nästa avsnitt. Så med det så lämnar jag er här nu. Jag vet inte hur långt det här avsnittet vart, men det vart ju mycket körning. Och ni såg ju hur det pö om pö, hur han gick bättre och bättre. Och det är så man får göra när man justerar en sån här motor. Man får prova sig fram tills det blir bra. Blir det inte bättre, då provar man åt andra hållet. Så förhoppningsvis har ni lärt er lite om det där nu. Och nästa avsnitt, förhoppningsvis kan jag fortsätta gasa lite. Fortsätta justera lite. Och sagt, målet för den här 130 km/h, det är jag nöjd med. Jag kommer inte lägga tid och pressa upp han till 135-140. Vilket säkert går med tanke på att det är en väldigt potent cylinder. Men nu är det ingen racingmaskin. Det här är något jag ska åka till Ica och köpa glass med. Han låter ju som fan, så jag kommer bli en jävla snutmagnet. Men det är en motorcykel. Det enda de kan klaga på, ja det är mycket de kan klaga på, men det är ljudet. Det låter ju för mycket för att vara godkänd. Plus att effekten är ju 3-dubbla ungefär. Jag var ju uppe kanske 115-120 som bäst. Och han har ju mer att ge. Jag är fortfarande bara i justeringsfasen. Så, med det, slutsnackat. Jag tummen upp. Och för er som inte prenumererar, gör det. Jag kommer lägga upp mycket mer. Dock vet jag inte vad nästa byggserie ska handla om. Jag har en liten aning, men vi får se. Och som jag sa, prenumerera. Och stötta mig gärna på Patreon. Det är bara 4 stycken som gör det. Så någon till kanske. Kanske just du vill göra det. Hjälpa mig så att jag kan fortsätta med den här grymt roliga hobbyn. Så vi syns förhoppningsvis till nästa fredag. Ha det så bra.